If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that have hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Love's like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they won't sometimes. I never really meant to hurt you. Den här sköna James Dean-looken som du har, glöm aldrig bort den. För du var en riktig diva. Det var jättekul att se. Sen så tycker jag var ganska häftigt att du hade en helt egen tolkning av låten som inte jag hört på det här sättet förut. Så att, ja, det är väl övergodkänt idag. Skitbra. Tack. Ja, det är alldeles uppenbart att ni har fått hjälp med scenspråket. Vi har så här många olika gestikulationer eller vad det nu heter har jag aldrig nog sett någon klämma in på 2 minuter. Det här behöver finslipas, William. Jag uppskattar att du har tagit till det, men det här är alldeles over the top hela tiden. Vadå, på dåligt sätt? Ah, if I could turn back time till 50-talet alltid för mig, där du hör hemma på något skumt sätt. Jacka nu. Kläderna förra veckan, de bränner vi eller skickar tillbaka till båtmässan. Aldrig ser dem igen. Det här är skitsnyggt. Och det är en härlig sång och din segeraura är liksom tillbaka. Jag tyckte man var borta ett tag. Den är tillbaka. Jag är lite James Dean och lite...